Jajamän! Underbart, äntligen! Hur känns det? Det känns underbart. Riktigt skönt är det. Vi får fortsätta. Vad var det som gjorde att ni vann idag, inte tidigare? Nej, det var idag spelade vi som jag hade sagt. Vi slog på dem och tacklade dem och gav dem inga chanser. Så att, nej, det var riktigt bra idag. Hur var det att göra mål då? Nej, det var underbart. Första målet i sån här stor turnering. Ja. Vad tänkte du när pucken gick in i mål? Nej, missa inte för fan. Men det var så öppet. Den ska sitta. Den ska. Ja. Men det behövdes. Så jag får lite självförtroende. Rasmus. Yes. Vi hade ju en puck som var precis på mållinjen. Jajamän. Och där var du. Vad tänkte du när du såg pucken ligga där? Jag tänkte bara att den skulle bort. Den får inte gå in. Du var väldigt snabbt. Ner när pucken låg där, du var helt själv i stort sett. Var det någonting du förutspådde liksom? Ja, alltså det var magkänsla jag hade. Alltså, på den stilen som Uffe hade där, just när han låg ner, så kändes det som att han hade inte riktigt full koll på var de var. Så då tänkte jag, men jag tar den, om den ligger bakom honom så tar den där. Hur skönt var det att vinna? Ja, det är superfant. Det finns inget goda. Här kommer han, supernollan. Supernollan. Uffe, vad säger du om matchen? Jag vet inte, jävla skönt att vinna. Ja. Vad säger du om din egen insats? Jag tyckte det var stabilt, lugnt. Nollan? Ja, det är alltid skönt. Vad tänkte du när slutsignalen gick? Ja, det var bara en härlig känsla. Glädje? Ja, absolut. Underbart. In och fira med grabbarna.